Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Hello Neighbor 2 Alpha 1. Idag är det dags att ta sig upp till den mystiska vindsvåningen för att en gång för alla försöka klura ut vad som döljer sig i den här soppan mellan grannen Mr. Peterson, gästen, den märkliga kråkfiguren och kanske till och med mannen med glasögon och hatt som man vet extremt lite om. Jag är supernyfiken och supertaggad, så därför ska vi köra igång direkt. Tänk inte ödsla en enda onödig sekund på onödigt pladder. Så kan det vara. Den här kan vi hoppa förbi faktiskt, för jag har sett vad som händer. Ja, då kör vi. Den där ska jag ju ha med mig. Men jag är nästan lite lur på... Jag tar med mig dem. Det är lika bra. För vi ska ju trots allt... prova min teori som jag hade i förra avsnittet om att använda kameran för att ta reda på koden. Är han här nu? Där är han. Sitter och käkar äpplen. Det är typiskt. Det är typiskt när kråkor. Alltså det där, jag kan inte släppa tanken ändå av att där, alltså det måste vara grannen. Alltså även fast man i videon såg att grannen blev instängd. Men han beter sig exakt som grannen. Och han verkar vara lika fumlig också. Nu verkar han slänga in saker i elden. Han kan inte sitta på en stol ens en gång. Vi hoppar in här. Vi tar det lite försiktigt här. Jag vet inte om man kommer se mig. Ser han mig nu? Whoops. Jag gömmer här. Jag ska ha kameran. Jag tror jag börjar med att sätta upp kameran. Okej, nu vet inte vart han tog vägen. Sätter den där. Whoops. Tar igen mig här. Wow. Han kom precis. My god. Vänta. Kanske han kollar nu. Ska du gå och trycka på knappen? Nej. Han trycker inte på knappen. Jag vill att han ska trycka på knapparna så jag får reda på koden. Hur ska jag göra för att få han att gå dit? Nu har han fastnat i vinkelvolten igen. Det är så otroligt typiskt honom. Okej, ska han ha buggat loss nu igen? Jag tror det låter så. Om jag gör så här, om jag tar den och så kastar jag på den här och så sen springer jag gömmer mig. Vänta, va? Vänt, ursäkta mig? Dörren är öppen! Kan man bara kasta upp den? Skämtar du med mig? Okej. Hur ska jag ta mig in då? Man kastar på grannen. Bam! Eller grannen, jag menar gästen, fågeln. Whoops, whoops. Kom han efter mig nu? Ja, han är lite... whoops. Han är lite sur. Jag tror inte han når mig här. Okej, okay, då kan jag ta mig in alltså. Det är bra. Nej, kom han kasta på mig. Han håller en låda. Hör du? Jag ställer mig här då. Whoops! Där kom smällen. Då tar jag mina saker igen. Nu är han här. Jag tror han är... Upps, ajaj. Jag vet inte riktigt vart han är. Jag har ingen aning vart han är. Jag springer in här. Kan jag stänga dörren? Kan jag inte göra. Oh my god, oh my god, oh my god. Den där vill jag ha. Nej! Din buse! Okej, jag lyckades med någonting. Tar vi den och så springer vi ut. Woho! Hej och hå. Jag har kvar kofoten. Jag har kvar min kära kofot. Nice. Sjukt nice. Men då gör jag nog så här. Om jag har kvar kofoten. Så. Nu behöver jag inte ha. Kikaren behöver jag i och för sig tror jag. Den där monitorn. Jag lägger monitorn där. Då vet jag vart jag har den. En låda kan vara bra att ha. Nu kan ju rent klättra upp här för att hämta. För att hämta vadå? Hur ser det ut med elden förresten? Nej. Alltså jag tror att jag måste hålla han borta från att kasta in saker i elden. Men nu när jag har min kära kofot så ska jag ta bort de här. Det går hur bra som helst. Klonk. Kan jag ta upp den där? Nej, det kan jag inte göra. Okej. Hopp. Nej, nå inte den där. Vad hände där? Nej. Var det plankan som höll på och fjanta runt? Jag når den inte! Attans! Jag når den inte.
Har jag kofoten i handen? Där. Jo! Jag nådde den. Nice. Sjukt nice. Okej. Okay. Den flög all världens väg. Det här är något som är ganska intressant. Att det var där jag släppte monitorn. Så kråkarna visar vart man har viktiga saker. Då är alltså monitorn, det är en viktig sak. Men alltså det här måste ju vara en superbugg. Så om jag tar och slänger kofoten så gitar vi den dit. Kommer kråkarna... Wow! Vad de får långt. Kommer kråkarna börja svärma runt den där nu då? Det kanske de gör. Inte än. Inte än. Kanske för att jag vet vart den är. Jag vet i och för sig vart den här monitorn var. All right, vad är det jag behöver göra? Jo, jag behöver få nyckeln. Whoops, där har vi grannen. Jag säger grannen, men det är ju gästen. Det kanske är grannen också. Han vill inget annat än att kasta den där stolen på mig. Här uppe ser man ju hur det ryker. Nu har det slutat ryka. Betyder det? Nej, det ryker fortfarande. Att det ryker där, betyder det då att det är... Att det brinner där inne. Kan jag se så? Nej, jag kan inte se dit. Nu har han fastnat. Om jag hoppar ner. Han kanske är så här superglitchad. Nu kom... Oops! Försökte han kasta en stol på mig. Hörde du? Om jag tar och irriterar honom. Aj, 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 aj. Nu kommer han kasta den på mig. Bam! Whoops! Vi tänkte samma sak. Va? Nu du. Klack! Nej, han sticker iväg. Hör du, granne? Eller kråka? Oh, Jesus. Han är nära. Jag gillar det här. Nej, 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 nej. Inte springa in. Inte slänga skräp i elden. Whoops, nu tänker han kasta det på mig. Hålla på med. Whoops. Sjukt akrobatiska konster. Han är så märklig. Om jag... Wow, wow. Det där var nära ögat. Om jag... undan eller underhåller honom. Vart är du på väg nu då? Jag tar en stol. Jag kan kasta en stol på dig. Du gillar stolar. Smäck. Jag missar stolen. Jag tror jag missar stolen. Om jag undanhåller honom tills det inte ryker längre, då kan det vara så att elden är borta. Vad håller han på med? Här är du. Gästen. Ha, vi tänkte samma sak. Jag skulle nästan fått ta och gita bort de här. De här sopsäckarna som man använder. Whoop! Wow. Wow, det där var nära ögat. Whoopsie daisy. Han har ingen kontroll på sig själv. Han är helt utan kontroll. Vart tog han vägen nu då? Det rik... Han fortsätter. Vad håller du på med? Oh my god, snacka om att det är glitchat. Nu vart han irriterad eller garv åt honom. Nej. Ja, så himla märkligt. Alltså han har ingen kontroll. Nu ryker det inte. Det ryker inte. Okej, nu tar vi och gör så här. Hoppar upp. Springer in här. Och sen så hoppas jag att det... Oh my god, yes. Nyckeln. Så, tar vi den. Fick jag nyckeln? Jajamensan, det fick jag. Så hoppar vi ut. Jesus, Jesus, Jesus. Åh nej. Han är där. Nu kan man ta sig in här. Okej. Okay. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Så, och så tar vi låset. Hur får jag tag i den här då? Hur ska jag ta mig upp? Jag måste ha någon låda. Aj! Wow, han var jättenära. Jag tycker det är så sjukt roligt att... Wow! Han är helt galen. Bilen ska ju vara en safe zone. Nej men wow. Vad håller du på med? Vad gör du? Nej. Lägg av. Okej, den där tar jag. Nyckeln, jag struntar den. Helt galen. Helt galen. Okej, jag behöver ha lådor. Jag tror den har fastnat igen. Okej, har det fastnat? Nej, det har det inte. Bilen är safe zone för mig. Han verkar ha fastnat. Kan det vara för att jag har öppnat upp? Är det för att man har öppnat upp där inne? Det kanske det är. Okej,
Okej, nu står han där. Jag behöver ha någon form av låda. Eller kartong där. Där är en låda. Kartong. Aj, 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 karamba. Jag tror han har fått fnatt. Han har fastnat. Okej. Om jag ställer mig här, då kommer han. Så fort jag kommer nära bilen, då stannar han. Och så står han där tills jag går ifrån bilen, antar jag. Eller om jag går hitåt då. Då kommer han ändå. Hur långt bort kan jag lura dig, din lilla rackare? Ska jag lura bort dig kanske? Kom. Hörru, kom du. Kom se. Kom då, grannen. Eller fågelkrockan. Hur långt ska jag springa? Han följer efter mig hela tiden. Jag hoppar här. My god, jag springer. Whoops, fel håll. Vänta, nu. Nu stackar han iväg, nu har jag min chans. Att kunna lösa det här. Kom igen nu, Batan, kom igen nu. Upp till huset. Kan jag hoppa med en låda bara? Når jag? Om jag står på en låda. Låda, så sätter vi lådan där. Den rullar! Nej, vänta, kikaren vill jag ha. Okej, okay. Så sätter den där. Står den där nu? Nej! Jag provar att hoppa den då. What? Jag tror... Okej, okay, det där måste jag ha glitchat. Jag måste ha glitchat. Helt sjukt, jag är uppe. Yes, jag är uppe. My god. Så sjukt spännande. Okej, okay, vad har vi här? Kan man inte gå här? Det kan man göra. Vart är grannen förresten? Eller krockan menar. Mr. Peterson. Nu kommer jag. Vad är det här? Det är grejer i vägen. Okej, där har vi en ficklampa. Vad har vi mer här? Det här är så spännande. Har han böcker i mikron? Eller är det en tv? Jag vet inte. Okej, vad har vi här? Ingenting. What? Okej, vad gör kråkkostymen här? Fast det här är ju... Det här ser ju ut som en... Nu hänger jag inte med. Varför är det en kråkkostym här? För grannen blev ju instängd av kråkan. Men det är en kråkkostym här. Men det här ser ut som en sån här prototyp. Det här ser ut som första versionen av en kråkkostym. För den ser inte alls lika fancy ut som den kråkan har. Åh, huvudvärk. Jag hänger inte med. Kan jag ta på mig den här kråkkostymen? Om jag slänger ut den då? Det här är så konstigt. Vänta, nu händer det någonting. Det här är så konstigt. Jag tar mig inte fram. What? What? Vänta, kolla här! Nu hänger jag inte med överhuvudtaget. Här står Mr. Peterson. Han ser extremt missnöjd ut. Otroligt, otroligt missnöjd. Där är hans bil. Har han lurat mig? Är han som är kråkan? För kråkan är inte här. Kråkan är inte här. Ska man ta sig ut eller? You win? Va? Är det inget mer? Okej, okay, jag förstår att det är en alfa, men alltså, what? Jag har inte fått något svar. Jag har ju bara ännu mer frågor. Varför fanns det en kråkdräkt där uppe där Mr. Peterson blev inlåst av kråkan? Är Mr. Peterson, alltså grannen, är han kråkan? Han kan inte vara kråkan eftersom att han kan inte låsa in sig själv. Han är inte två personer. Det är så märkligt. Hur tar man sig ur det här då? Okej, okay, så. Men alltså... Det där var jättekonstigt. Det var riktigt, riktigt konstigt.
Åh, vänta nu. Jag fick en riktigt, riktigt spännande idé. Om man tar med sig kameran och monitorn och sätter kameran där ute, så kanske man kan få se mer. Det ska vi göra. Jag hoppar fram till samma punkt, fast då jag har kamera och monitor. Det ska vi göra. All right, kamera och monitor. Och det verkar ha blåst upp en helt galen storm. Nästan värre än vad det var sist. Kan jag sätta ut? Jag kan sätta ut den, det är inga problem. Så sjukt nice. Där har vi mig. Zoom in på mig själv. Där har vi Quentin. Och där har vi grannen som är superbuggad. Är det på grund av kameran eller? Okej, vad har vi mer här då? Kan man... Alltså, jag vet att man hör. Jag hörde ju... Där är mannen. Med den mystiska mannen med hatt och glasögon. Och nu har han tre hattar. Och tydligen flera armar. Herregud vad det här är buggat ur. Men alltså, det här är jättekonstigt. Vad gör han där? Vad gör han där? Här har vi Mr. Peterson. Som verkar vara extremt snurrig. Eller så är det jag som är snurrig, jag vet inte. Det kanske beror på kameran. Men det här är så himla märkligt. Är det någonting mer man kan se här? Jag skulle vilja att jag fick se kråkan tillsammans med Mr. Peterson. Så att jag får svar på, är det du som är kråkan eller inte? Jag vill veta. Men alltså, Mr. Petersons bil, så han har ju alltså tagit sig hit, alltså kört hit med bilen, ställt sig här, glor på mig och är allmänt superbitter och irriterad. För att jag har ju lyckats hitta honom. Det måste ju vara så. Jag har ju hittat Mr. Peterson. Men den här rackaren, var tog han vägen? Mannen där. Vem är han? Det är så många frågor och så lite svar. Jag, alltså, som sagt, det här är ju Alpha 1, men alltså jag är så otroligt, otroligt spänd och nyfiken på att få veta vad som kommer hända när nästa uppdatering kommer. När spelet är släppt, kommer man överhuvudtaget få veta någonting? Eller kommer det bara vara ännu fler frågetecken? Jag vet inte, det är det som är det jobbiga. Jag vill veta. Mr. Peterson, säg mig alla dina hemligheter. Nej, kanske inte alla hemligheter. Men de hemligheterna jag vill veta. Svara på mina frågor. Gör det! Mr. Peterson! Oh my god. Oh, men det här var faktiskt riktigt, riktigt spännande. Jag kan tänka mig att det säkert finns fler såna här saker man kan hitta runt den här kartan. Så att det är kanske någonting som jag ska försöka mig på. Att se om det finns fler hemligheter döljd på det här märkliga stället. Men nu hoppar vi ut. Det låter så fruktansvärt mycket. Ta mig ens ut nu när jag har kameran där. Kanske jag inte gör. Jag hoppar ut. Hej! Jag vill. Men bort! Ah, den där buggar sönder. Okej. Okay. Det blåser vanvettigt mycket. Jag tar med mig den här. Jag måste ha den med mig. Kanske det. Kan jag ta mig ut nu då? Nej, det kan jag inte. Ja, strunt sagt samma. Då är detta slutet för denna lilla episod. Återigen, ännu fler frågor. Alldeles för lite svar. Egentligen inga svar. Jag vet fortfarande inte om är kråkan grannen eller är kråkan en helt annan person. Jag först trodde jag att det var grannen. Sen så efter videosekvensen innan man startar spelet så tänkte jag att nej, men herregud, jag är fel. Grannen är en helt, eller kråkan är en helt annan person. Nu är jag inte så säker längre. Jag tror nästan att Mr. Peterson är grannen. Han är extremt personlighetskluven, tror jag. Eller så är det någonting annat. Jag har ingen aning. Jag vill bara veta. Men, hur som helst. Jag tror att det finns mer att utforska här på kartan. Så jag tänker att det blir nog säkert en episod till åtminstone på den här alfan. Där vi utforskar mer grejer. Och så fort det kommer mer, då kommer det nytt. Och det ser jag fram emot. Jag hoppas att du också ser fram emot det. Och jag hoppas att du har gillat att titta på den här videon. Så då tycker jag att man kan lämna en stor, rackarns stor tumme upp. Skriv en kommentar. Och om man inte prenumererar på kanalen med Stashtix, så tycker jag man ska göra det. Så man inte missar någonting på den här lilla kanalen.
Och slutligen kolla in Instagram som finns länkat nedanför i videobeskrivningen. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, det är jag som Pattan. Hejdå!